2014 var det 234 av de verkställda avhysningarna som berörde barn. Hur stor andel av det totala antalet verkställda avhysningar gällde barn då? Eller berörde barn. Så det jag gör här, det är 2014 verkställda. det där. Så jag tar och går. Och lägger min linjal så att jag kommer någonstans här Och ser att jag hamnar här mellan 0 och 5000 Alltså ungefär 2500 Och 234 234 234 är ju nästan En tiondel av 2500 För Om jag skulle multiplicera 234 med 10 då får jag 2340 och det är nära 2500. Så det är alltså nästan en tiondel 234 av 2500. Så jag skulle ringa in C en tiondel här och gå vidare.